Jag är mycket glad och tacksam att ni tänkte på mig. Det betyder väldigt mycket för mig att mitt långa livs arbete belönas nu just av Vuxenskolan, som var och är en av de viktigaste grupper jag sedan ett 40-tal år arbetat med. Jag gör det inte för att jag sitter fast i det förflutna, utan för att jag ser att historien kan upprepas. Mycket av det som händer idag påminner om det som hände i min ungdom, och det gör mig rädd. Då var jag rädd för egen del, men idag är jag rädd för våra barns och ungdomars del och för deras framtid. De förtjänar en värld av tolerans och öppenhet, inte motsatsen. Jag försäkrar er att jag tänker fortsätta kampen för demokrati och tolerans så länge mina krafter räcker till. De pengar priset ger kommer jag att använda i samma syfte.